Hej och välkommen tillbaka till vår miniserie om kungafamiljen och Gamla Uppsala. I dagens program så tänkte jag att vi ska fördjupa oss lite grann i hallen. Och hallar, de finns ju gott om. Och i mytologin så beskrivs bland annat Odens hall, Valhall, men även Freja och Thor har ju hallar. Hallen är en symbol för makt och för religion. Och vi kan se att under Vendeltiden så finns det hallar på alla betydelsefulla platser. Som Valsgärde, Vendel, Helgö, Birka, Leire och så vidare. Och de här hallarna, de användes ju för att knyta allianser. För att ge gåvor till gudarna. Så de var otroligt betydelsefulla. Hallen har en väldigt lång historia och enligt professor Frans Herschen så började man att använda salar redan ungefär 100 år efter Kristus. Och de kom sedan att utvecklas till enskilda hus på 300-talet som man dekorerade extra fint och blev just den här hallen där man hade ceremonier, där man hade ritualer och där man knöt allianser. Men på 500-talet så kom hallen att växa och bli en gigantisk byggnad som den som vi har här i Gamla Uppsala. Här i hallen visar kungen upp sin prakt. Det är ett religiöst rum men också ett rum för rådslag och planering av plundringståg. Ifrån de isländska sagorna får vi en liten inblick över hur det kan ha varit i en hall. Och kanske var det så att kungen i Gamla Uppsala faktiskt stod i centrum som Frejs ättling och man offrade hästar. Ett annat vittnesmål om hur det har kunnat gå till i hallen hittar vi från ett epos, Beowulf. Där i berättas det att festen kunde inte börja förrän drottningen hade kommit med drycken. I likhet med att valkyrierna i Valhall kom med drycken innan festen började där. Hallen i Gamla Uppsala var något alldeles extra. Med sina lerklinade vita väggar och järnspiraler på dörrarna som inte kommer att bli vanligt för flera hundra år senare. Runt år 800 så kom man att städa ur den här hallen och så brände man ner den. Därefter så lar man dit offergåvor, skallar utav djur ovanpå askan och så la man på lera så man begravde hela huset. Varför hallen som stod här faktiskt brändes ner vet vi inte. Kanske var det så att stolparna som hade stått i ungefär 200 år inte klarade av att hålla upp taket längre. Det vi vet är i alla fall att hallen var så betydelsefull att efter man hade begravt själva hallen så kom man faktiskt inte att bygga på platsen på över 500 år. Det här var allt för dagens program. Vill ni veta mer om platåerna och historien på platsen så titta gärna på nästa avsnitt. Tack så mycket!